Låglan förklarar världen för dig. Vem var Lukas? Evangelisten. Vad kommer du lära dig? Du kommer få reda på vem Lukas var både ur ett religiöst perspektiv och ett historiskt perspektiv. Samt varför han är bra att känna till. Om vi börjar då med det religiösa perspektivet. Enligt Paulus brev så var Lukas Paulus medhjälpare och en läkare. Det finns även en del tradition sedan tidigare i den fornkyrkan som tänkte att Lukas skulle ha varit en målare. Och han har en tjur som symbol som ni kan se står bakom på bilden här en bit till vänster. Och han firas den 18 oktober. Den historiska Lukas, vi vet inte vem det var egentligen, precis som med de andra författarna till evangelierna. Vi vet att han, precis som de andra, skrev på grekiska. Och han hade ovanligt bra koll på den grekiska och romerska kulturen. Det vill säga att han levde troligtvis i den delen av romarriket som var grekisktalande. Och hade väldigt bra koll på den. Och han skrev med allra största sannolikhet både Lukas evangeliet och apostlagärningarna. Det kan man se på att det är samma typ av språkstil skrivna i de här berättelserna och apostlagärningarna. Fortsätter där Lukas evangeliet tar slut. Så apostlagärningarna handlar om berättelserna om hur det gick för apostlarna efter det att Jesus hade dött. Men vad handlar då Lukas evangeliet om? Jo, Lukas evangeliet är ett synoptiskt evangelium, det vill säga att det har ungefär samma berättarstruktur som Markus och Matteus evangeliet. De tre evangelierna hör ihop. Och det handlar om Jesus liv och handlingar. Och det skrevs nog cirka år 75 till år 90 efter Kristus någonstans under den tidsperioden. Och den fokuserar på Jesus frälsning gäller alla. Så att det handlar inte bara om judar längre, utan fokuset i den här texten är att riktad till många människor som inte kommer från den judiska traditionen. Kristendomen började som en judisk rörelse, men Lukas evangeliet fokuserar på att det här gäller alla. Och han framställer även Jesus med fattigdomsideal. Det är tydligt att i Lukas evangeliet så beskrivs, när det finns samma berättelse som i exempelvis Matteus evangeliet, så väljer Lukas oftast att framställa Jesus utifrån ett fattigdomsideal. Att han visar sig att han inte hade så gott ställt, eller att hans Josef och Maria var fattiga och så vidare. Och att det är helt okej och det är fint på ett sätt att vara fattig. Och därmed så i berättelsen om Jesus födsel så är det herdar som kommer på besök i Lukas evangeliet. Det är bara Lukas evangeliet och Matteus evangeliet som tar upp Jesus födsel. Men då i Lukas evangeliet så är det fokus på att det är de fattiga i samhället som kommer fram till Jesus först och besöker honom. Och en känd berättelse som bara finns i Lukas evangeliet är den om den barmhärtiga samariten. Det handlar om att en samarit som tillhör alltså en annan folkgrupp än hebreerna, alltså det judiska folket, hjälper en man som är skadad på vägen. Bara för att han är en vanlig människa och han vill hjälpa en annan människa som är skadad. Fast de egentligen tillhör två olika folk som är i strid mot varandra. Tack för att du valde att kolla på hela klippet. Om du gillar, glöm inte att trycka på knappen gilla. Kanske även prenumerera för att se fler klipp. Eller välj något av följande klipp att titta vidare på. Ha det bra och tack för mig.